Välkommen till Historiska trädgårdar. I den här programserien besöker jag 4 trädgårdar för att gräva lite i deras historia och ta reda på hur de sköts idag. Jag heter Andreas Strömqvist. Jag är trädgårdsantikvarie och författare. Och jag tar er med på en resa från norr till söder. Här vid Umeälven har landshövdingen haft sin trädgård ända sedan mitten på 1600-talet. Och platsen här vid älven i en södersluttning ger jättefina odlingsförutsättningar trots att vi är ganska långt upp i Sverige. Här i trädgården så kan man följa svensk trädgårdshistoria ända från slutet på 1800-talet och fram till idag. Och senaste 30 åren har man jobbat mycket med att försöka återskapa de äldre delarna av parken. Och för att få veta mer om det så ska vi träffa Anders Glassel. Så jag tar och letar upp honom. Du har ju jobbat med Umeå residenspark i nästan 30 år, eller hur? Det stämmer. Vad är det som du tycker är så spännande med den här parken? Ja, det är dess läge i staden och in till Umeälven. Umeälven var ju på 1600-talet fram till början av 1900-talet. Det var den tidens transportväg till Umeå. Det var dess E4. Och sen har vi ju då olika tidsskikt i trädgården. Det första tidsskiktet är ju från 1894 då byggnaden uppfördes. Och då anlade man då parken. Det är den romantiska parken som lånade sina stildrag från den intilliggande parken Döbelns park. På 1920-talet introducerades flera olika arter av barrträd i parken av landshövding Nils Gustav Ringstrand. Hans efterträdare Gustav Rosén fortsatte arbetet med trädgården och introducerade flera arter som tidigare bara hade odlats i södra Sverige. Gustav Rosén jobbade även hårt för att få västerbottningarna att odla mer grönsaker och frukt. Du brinner ju väldigt mycket för just träden, har jag förstått. Ja. Har du något favoritträd här? Ja, det har jag. Jag ska visa dig ett. Ja. Ja, det var det här trädet jag skulle vilja visa dig. Det är en parklind som planterades i slutet av 1800-talet eller i början av 1900-talet. Och ser man på gamla fotografier så såg det ut som en buske. Och nu ser man att det är flerstammigt träd. Det finns ju många andra häftiga stora träd i den här parken. Är det några fler du skulle vilja berätta något om? Ja, jag skulle vilja lyfta fram Gustav Roséns ekar som planterades 1932. Och lite efter det så planterar han Västerbottens första pelar asp och ask och alm. Gustav Rosén experimenterade ju mycket med olika oprövade växter här i residensträdgården. Det var väl så man fick göra på den tiden, för det fanns ju ingen zonkarta för prydnadsväxter vid den här tiden. Det stämmer. Här finns det då rhododendron mot Storgatan som inte blir så höga, en meter höga. Och vi har klätterväxter blåräng som han misslyckades med, som vi har nu återplanterat, och mugröna. Det finns ju en fantastisk perennrabatt här också. Är den också från Gustav Roséns tid? Ja, det kan man säga. Den försvann, den här fina rabatten, på 1980-talet. Och sen fick jag uppgift att rita en ny rabatt i Roséns anda. Och då använde jag hans växter i den nya rabatten. När jag tänker på perenner i norra Sverige, då tänker jag på riddarsporrar. Och den finns här, och det var en av hans växter, men det är också en av klonarkivets växter. Och sen har vi då ett klonarkiv för buskrosor och ett klonarkiv för äppelträd. Så att vi har Sveriges nordligaste klonarkiv för fruktträd här i residensparken. Här i Umeå har man klonarkiv för perenner, rosor och fruktträd. Det gör att man kan bevara gamla sorter från Västerbotten. Ett annat sätt att vårda äldre trädgårdar är att ställa undan gräsklipparen och ta fram lien. Fram till för 100 år sedan slog man gräsytor med lie. Det är något som har blivit populärt igen, och det tycker jag är väldigt roligt. Se till att bladet är skarpt, annars lägger sig gräset. Placera liebladet så nära marken som möjligt.
och slå i en bågrörelse. Det är viktigt att bladet skär och inte drar av gräset. Låt det avslagna gräset ligga kvar i ungefär en vecka. Då hinner höet torka och släppa sina frön. Och det gör att ängen blommar mer och mer för varje år. Det var allt från den här historiska trädgården. Missa inte de övriga filmerna i samma serie. Du hittar alla avsnitt på sfv.se.